Public service ansätts av allt hårdare kritik och från allt fler håll. Innebär detta ett hot mot den svenska demokratin? Eller är det ett legitimt tillnyktrande gällande en dysfunktionell medieinstitution? Meningarna går isär beroende på om du frågar högern eller vänstern. Vad är egentligen public service? Och vad kritiseras public service för? Innebär den tilltagande kritiken verkligen ett hot emot demokratin? Och vad händer med ett samhälle som domineras av skattefinansierad media? Dessa frågor tar jag upp i veckans video om problemet public service. Jag får inga 9 miljarder kronor i skattestöd och min fortsatta videoproduktion är därför helt beroende av ert frivilliga stöd via betalningsalternativen här nedanför. Jag vill därför rikta ett stort tack till alla de av er som hjälper mig att fortsätta göra dessa filmer. Jag släpper en ny video varenda lördagsmorgon klockan 08:00, så se till att prenumerera, bli notifierad och att skriva upp dig på mitt kostnadsfria veckobrev. Idag talar jag om misstag, makt och media. Häng med! Quis custodiet ipsos custodes, eller vem vaktar väktarna på ren svenska, är en latinsk fras från ett av diktaren Juvenalis satirverk från början av 100-talet. Strofen skildrar hur svårt det är att förhindra korruption bland individer och organisationer som förfogar över makt. I den mån som kulturen skapar människans verklighetsuppfattning är massmedierna en av den moderna tidens mäktigaste institutioner, och inga svenska medier åtnjuter i detta avseende större inflytande än just public service, som dessutom kommit att betrakta sig självt som en nödvändig väktare av själva demokratin. Public service är en plats i det offentliga rummet där vinstmotivet är inte det som driver. Det är en otroligt viktig del av en demokratisk samhälle att man har den platsen. Svensk public service består av aktiebolagen Sveriges Television, Sveriges Radio och Utbildningsradion, vilka ägs av en förvaltningsstiftelse vars styrelseledamöter utses av regeringen. Dessa företag har som uppgift att tillhandahålla opartisk och mångsidig information till alla svenska medborgare och tilldelas för detta ändamål 8 563 miljoner inflationsjusterade kronor årligen, vilka krävs in i form av en extra skatt på alla medborgare. Denna storskaliga skattefinansiering ger public service-bolagen en mycket stor konkurrensfördel på mediemarknaden, och enligt den oberoende undersökningsorganisationen SOM-institutet har public service-bolagens innehåll även störst genomslag hos svenskarna. Bryter man ner dessa siffror utifrån politiskt intresse framträder dock en tydlig skiktning av förtroendet för public service-bolagen. Enligt SOM-institutets public service-mätning från 2020 anser 64% av miljöpartister, 60% bland vänsterpartister och 50% bland socialdemokratiska tittare att public service-bolagen har mycket stort värde. Motsvarande siffra bland borgerliga mediekonsumenter är bara 28% hos moderater och kristdemokrater, samt ynka 15% hos sverigedemokrater. Oaktat om man håller dessa uppfattningar för att vara korrekta eller ej, så speglar sympatiskiktningen Kent Asps gamla journalistiska partisympatiundersökning från 2011, vilken visade att hela 41% av journalisterna vid detta tillfälle sympatiserade med Miljöpartiet. I Sverige har inte någon motsvarande undersökning gjorts på många år, men norska Medieundersökelsen från 2019 rapporterade att hela 70,7% av de svenska journalisterna även då sympatiserade med vänsterblocket. Denna undersökning kritiserades dock skarpt i Sveriges Radios program Medierna. Är journalistkåren mer vänsterpolitiskt än genomsnittet av befolkningen?
Det är en fråga som ständigt återkommer i debatten. Nu senast i Svenska Dagbladet i slutet av juli, när en norsk opinionsundersökning från 2019 fick ny uppmärksamhet. Resultatet var slående. Runt 70% stöd för rödgröna partier, både i Norge och Sverige. Men den här undersökningen har fått kritik. Till exempel för att bortfallet inte framgår. I samma program gick SVT Nyheters programchef Charlotta Friborg även så långt som att avfärda public service förtroendeförlust bland högersympatisörer som kränkande. Man ser ju också att många som röstar höger och kanske är långt ut på högerskalan ändå tappar förtroende då för de etablerade medierna. Just nu blåser det den typen av vindar. Anklagelsen att man skulle gå någons ärenden är kränkande. Men som institutets forskare Ulrika Andersson styrker ändå bilden av svenska journalisters vänstersympatier, om än i mildare ordalag. Men vad vet vi då egentligen om journalistkårens politiska preferenser? Det är en övervägande andel som placerar sig själva till vänster på den politiska skalan. Dock kanske inte riktigt så hög andel som i den här undersökningen som då gjorde Norge. När brittiska BBC år 2007 genomförde en oberoende granskning av sina egna public service-företag fann man att det faktiskt förelåg en slagsida åt vänster. Men inte i fråga om den partipolitiska bevakningen, utan i frågeställningarna, utgångspunkterna och i valet av vinklar. Någon motsvarande granskning har aldrig gjorts inom svensk public service och det finns inte heller någon instans som utvärderar huruvida public service är övergripande partiskt eller opartiskt i sina val av vinklar och frågeställningar. Somliga vill göra gällande att detta skulle vara granskningsnämndens uppdrag, men detta stämmer inte. För granskningsnämnden granskar endast enskilda fall utan att göra några självständiga och övergripande studier. Det finns helt enkelt ingen som vaktar public service väktare. Aktuella exempel på hur valet av vinklar, utgångspunkter och frågeställningar färgar svensk public service är till exempel hur regeringens ministrar återkommande och ofta helt utan motfrågor tillåts proklamera sin egen verklighetsbeskrivning som sanning på bästa sändningstid mitt under rådande valrörelse. Under en intervju i Aktuellt i förra veckan påstod till exempel energiminister Farmanbar utan följdfrågor att svenska hushåll endast betalar en fjärdedel av de franska hushållens elpriser. Här ska jag också ändå säga att vi i Sverige har ju ändå lägre elpriser. Jag har stor förståelse att vi har väldigt höga elpriser i Skåne, till exempel i södra Sverige, jämfört med vad vi brukar ha. Men jämför det med Frankrike eller med andra länder så är det en fjärdedel av det priset som fransmännen betalar. Hur ska de kunna fortsätta vara solidariska? Detta stämmer inte. För Sveriges beskattade elpriser är i genomsnitt ungefär 50% högre än i Frankrike. I Frankrike var det genomsnittliga priset som hushållen betalade för elen 21 cent per kilowattimme under första kvartalet 2022, medan det i Sverige var 33 cent. Detta enligt statistik från EU-kommissionen och Eurostat. Istället för att ifrågasätta regeringens energipolitik väljer Sveriges Television samma vecka att ge tips på hur Sveriges befolkning kan spara el och ändra på sina vanor. På liknande sätt tillät Sveriges skolminister Lina Axelsson Kihlbom den 31 juli oemotsagd att avsluta Sveriges Televisionsprogram Vetenskapens värld genom att fastslå att det viktigaste för skolans framtid är hennes egna politiska förslag, samt att man tar bort marknadsskolan. Avslutningsvis här nu, vad är det viktigaste att ta tag i allra först? Vad säger du? Ja, men de lagförslag jag har lagt och att vi kommer till rätta med marknadsskolan. Bort med den. Mm. Givet Sveriges Televisions framskjutna position blir dessa oemotsagda påståenden verklighet för tusentals svenskar. Detta är 2 exempel på hur valet av vinklar, utgångspunkter och frågeställningar påverkar hela befolkningen ideologiskt.
Den 10 juli sände Sveriges Televisions Rapport ett inslag rubricerat “Klimatfrågan i skymundan”, i vilket man recenserade partiledarnas Almedalstal utifrån förekomsten av klimatrelaterade ord. Som domare hade Sveriges Television bjudit in lobbyorganisationen Världsnaturfonden, som i ensamt majestät gav samtliga partier 0 i betyg. Nada, zero, zilch, nothing. När Svenska Dagbladets politiska chefredaktör Tove Livendal kritiserade detta inslag för att vara en ensidig partsinlaga svarade Sveriges Televisions riksnyheters ansvariga utgivare Karin Ekman. Att företag, organisationer och andra samhällsaktörer bjuds in att kommentera och belysa frågor från olika perspektiv måste anses vara en självklar del av nyhets- och samhällsjournalistiken. Detta är dock inte vad som kritiseras. Kritiken gäller den ensidiga och okritiska användningen av en enskild intresseorganisation vars perspektiv tillåts genomsyra hela reportaget och dess slutsatser om klimatarbetets otillräcklighet på bästa sändningstid. Detta är ett exempel på hur valet av vinklar, utgångspunkter och frågeställningar påverkar hela befolkningen ideologiskt. Samtidigt som denna typ av vinklar återkommande prioriteras så felöversatte Sveriges Radio Kristdemokraternas partiledare Ebba Busch på arabiska i sin mångkulturella plattform Radio Sweden. I samband med vårens påskupplopp ifrågasätter Busch varför ett 100-tal poliser hade skadats men inte ett 100-tal islamister. Men vi har alltså minst 100 skadade poliser. Och den stora frågan som borde ställas nu är: varför har vi inte minst 100 skadade islamister, 100 skadade kriminella, 100 skadade upprorsmakare? Sveriges Radio översatte dock vid flera tillfällen felaktigt ordet islamister till muslimer, vilket återgavs både i Radio Swedens ljudinslag, på webbsidan och på kanalens Facebook-sida. I en bildtext hade ordet skadade även byts ut till dödade, vilket innebar att budskapet som kommunicerades till tusentals arabisktalande väljare var: Kristdemokraternas partiledare Ebba anklagar polisen för att de inte dödade många muslimer. Ja, det är ju en helt oerhörd vanskrivning, en lögn och en helt vansinnig faktiskt översättning av vad hon faktiskt sa. Mycket allvarligt, vi har reagerat väldigt kraftfullt på detta, och i ett läge där det redan finns mycket desinformation och också så nära in på valet att det här faktiskt får ske på Sveriges Radio är ju helt oacceptabelt. Jag tänker om att det är public service som gör de här felaktigheterna. Ja, det är just från public service som man ska kunna förvänta sig korrekt information, och när det brister så gör det ju saken ännu mer allvarlig. Dessa mycket allvarliga fel fick Kristdemokraterna att kräva ett möte med Sveriges Radios ledning, något som Radio Swedens chef Gaby Katz dock avböjde med orden: Vi håller det här på en redaktionell nivå och gör det viktiga arbetet nu för att undersöka vad som hänt och hur vi kan förbättra våra rutiner. Sveriges Radio säger att det låter som att de inte kommer att träffa er utan de nöjer sig med den interna granskningen. Så att säga, vad tänker du om det? Jag har svårt att förstå det. Det ligger i deras eget intresse att återskapa sitt förtroende. Efter att både sajten Doku och Dagens Nyheter hade granskat Radio Sweden framkom dock att problemen med felöversättningar hade pågått under en längre tid. En anställd på Radio Sweden lät hälsa Dagens Nyheter: Många gånger uppmärksammade jag dem på språkliga och redaktionella fel. De erkände inte felen och rättade dem inte. Radio Swedens chef Gaby Katz konstaterar nu att det hela rört sig om oavsiktliga misstag, och Sveriges Radio accepterade slutligen ett möte med Kristdemokraterna på diffust specificerad tjänstemannanivå. Skadan är dock redan skedd, oavsett tjänstemannamöten. På grund av public service framskjutna position tror nämligen nu tusentals arabisktalande väljare att kristdemokrater vill döda muslimer.
Än allvarligare blir det när Sveriges Television okommenterat väljer att återge vad som med mycket stor sannolikhet är rysk krigspropaganda. Александр Сергеевич, добровольно и осознанно принимая гражданство Российской Федерации, клянусь соблюдать Конституцию и законодательство Российской Федерации. Быть верным России, уважать ее культуру, историю и традиции. Поздравляю. Utanför inrikesdepartementet i den ryskkontrollerade staden Cherson köar en liten grupp ukrainare för att få ryskt medborgarskap. Jag в шестом поколении херсонец и хотел быть гражданином России. Я люблю Россию. Слава России. Счастливо. Спасибо. Слезы на глазах. Тут мужчина плачет. Materialet, som är inköpt från nyhetsbyrån Reuters, kommer ursprungligen från den ryska statsägda mediebyrån TASS och skildrar, till tonerna av den ryska nationalsången, hur civila personer med glädjetårar hämtar ut ryska pass på en plats som sägs vara den ukrainska staden Cherson. Cherson beskrivs vidare som ryskkontrollerat snarare än som ockuperat. Och inslaget nämner inte heller att det enligt ukrainsk lag faktiskt är förbjudet att samarbeta med ockupationsmakten och att utfärdandet av ryska pass således är illegalt. Faktum är att Sveriges Television istället aktivt valt att klippa bort de delar av Reuters material som satte inslaget i ett rimligare människorättsperspektiv. 25 personer har anmält inslaget till granskningsnämnden, men Sveriges Televisions ansvariga utgivare Charlotta Friborg nekar till att ha återgett propaganda med hänvisningen till att inslaget kommer från Reuters. Man anför istället att inslaget borde ha kontextualiserats bättre. En rimlig jämförelse vore om Sveriges Television under 1940-talet hade sänt ett tyskt inslag med polacker som jublade över den nazistiska ockupationen och skyllt eventuell förvirring på för dålig kontext. Detta är ett exempel på hur valet av vinklar, utgångspunkter och frågeställningar påverkar hela befolkningen ideologiskt. När Dagens Nyheter avslöjade att Sveriges Radio utan erforderliga bakgrundskontroller hade låtit utländska tekniker med kopplingar till regimtrogna ryska medier arbeta i en delvis säkerhetsklassad miljö, utbröt vad som närmast kan liknas vid ett medialt klankrig. Det mest anmärkningsvärda är dock att Sveriges Radio med hotfull underton betonade att eventuellt innehav av känsliga handlingar kunde vara brottsligt och därför skulle anmälas till Säpo. I ett mejl till Dagens Nyheter fastslår Sveriges Radios säkerhetschef Anna Svedberg först att Dagens Nyheters uppgifter inte är säkerhetskänsliga. Som du förstår har vi gjort en noggrann bedömning att dessa uppgifter inte är säkerhetskänsliga. För att i nästa stycke utfärda en skarp varning om eventuellt straffansvar. Jag vill dock vara tydlig med att om ni har den typen av handlingar i er besittning vill jag utifrån mitt ansvar för säkerhetsskyddet på Sveriges Radio skyndsamt få tillgång till dessa. Bara det faktum att ni eventuellt har dessa kan utgöra grund för brott och jag behöver i så fall anmäla detta till Säkerhetspolisen. Dessutom kan en publicering av något som på det här sättet potentiellt skulle kunna skada Sveriges säkerhet medföra straffansvar för tryckfrihetsbrott. På telefon till Dagens Nyheter understryker sedan Svedberg denna position ytterligare. Först vill jag ta upp det här som du skriver om vilka handlingar vi kan ha i besittning. För det är ändå en allvarlig anklagelse om det skulle stämma. Ja, du tänker just det. Du tänker på det som jag skriver i slutet på mejlet där. Ja, alltså ni skriver ju vad ni vill i era mejl till oss såklart. Jag reagerade ju lite eftersom det är ju ändå att ta upp Säpo och sända en signal. Så är det ju. Men för mig är inte det så problematiskt eftersom det är dit vi har en skyldighet att anmäla om det är så
att det kommer till vår kännedom, att det kan finnas någonting som vi har ansvar för att skydda. Ett par dagar senare förnekar dock Sveriges Radios VD Cilla Benke att man alls skulle ha hotat med en Säpo-anmälan. Jag vet att DNs journalister har uppfattat det som att vår säkerhetschef har hotat dem med att anmäla dem till Säpo. När hon fick veta det så pratade hon med dem på telefon för att klargöra att så var definitivt inte fallet. Benke vägrar efter detta konsekvent att låta sig intervjuas av Dagens Nyheter. Något som den tidigare medieombudsmannen Ola Sigvardsson kommenterar med följande ord. Det är min bestämda uppfattning i den här frågan att den som ansvarar för ett medieföretag som kräver att andra ska låta sig intervjuas och yttra sig när de blir kritiserade bör göra detsamma. Omdömet hos mediechefer tycker jag bör vara sådant att man väljer att ställa upp när man får kritik. Det är både naturligt och rimligt. Många har länge avfärdat kritik av public service som en extrem, oseriös och ibland direkt demokratifientlig åsikt. Men den senaste tidens publicistiska, politiska och managementmässiga brister har satt public service-organisationens problem i offentlig blixtbelysning. Från såväl välrenommerade dagstidningar som Dagens Nyheter och Svenska Dagbladet till etablerade politiska partier lyfts nu kritik. Inte bara av public service ständiga misstag, utan av verksamhetens slutenhet och egenmäktiga ovilja att låta sig granskas. Ur ett strikt affärsmässigt perspektiv framstår själva organisationsformen vara en stor del av problemet. Att ett enormt skattefinansierat före detta etermediemonopol med rötterna i efterkrigstidens industrisamhälle skulle klara en kostnadseffektiv omställning till 2020-talets snabbrörliga och pluralistiska kommunikationskultur förefaller vara en påtagligt dyrköpt vanföreställning. Allt tyder på att organisationens storlek, finansieringsform och ideologiskt självselekterande rekryteringsunderlag skapar dolda drivkrafter som inte bara gör public service-företagen oförmögna att tillhandahålla opartisk och mångsidig information, utan även gör dem blinda inför det faktum att de faktiskt inte klarar sitt uppdrag. Hur de 9 miljarder kronor som Sveriges befolkning årligen betalar för att få opartisk och mångsidig information faktiskt används måste utvärderas. Och public service-sfären som helhet bör undergå en omfattande och utomstående granskning. För den rådande ordningen är inte bara demokratiskt, ekonomiskt och medialt oacceptabel. Det är även helt oacceptabelt att ingen vaktar public service väktare. Om du uppskattade innehållet i denna video så hjälper det mycket om du delar den med dina vänner och stöttar mitt arbete via några av betalningsalternativen här nedanför. Dela även gärna med dig av dina egna åsikter och erfarenheter i kommentarsfältet här nedanför. Men jag ber dig att alltid vara artig. Jag accepterar inte aggression, personpåhopp eller rasism i mina idédrivna kommentarsfält. Tack för att du som kommenterar respekterar detta. Jag heter Henrik Jönsson och jag är kritisk till public service av omsorg för demokratin. Tack för mig och tack för att du har lyssnat.